What are you looking at? Seriously. Ingen tycker att det här är roligt. Ingen tycker om att gå upp tidigt morgonen. Varför gör man då det? Jo, Bente, för att vanliga människor, vanliga individer på den här planeten har ett jobb att sköta. And so do I. Så därför låter jag mig själv gå upp tidigt morgonen. For your sake. So what's new? What's cracking? What's... Ja, ni undrar kanske vad fan jag håller på med. Varför jag lägger ut en video hela tiden och varför jag lägger ut en video precis när jag vaknat. Det var faktiskt, alltså, det var faktiskt Pingvins idé. Han bara, du borde göra en sån där att du... Han, egentligen vet jag inte, jag vet inte om han skojade, men han sa så här, du borde göra en sleep bang, säger han. Oh, what now? Don't bang me when I'm sleeping, please. I love you, men alltså, nej, ingen jävla sleep bang här inte. Hur som helst så, ja. Nej, men han sa det att eftersom att istället för en mukbang så gör det typ en sovbang liksom. Jag bara okej, men ja, fast jag vill inte kalla det för det. Och då var det liksom bara en idé att jag ska liksom så här, precis när jag vaknat sätta mig upp och sitta och snacka med er. Och jag bara, fan vilken bra idé. Varför måste du ha ett sånt jävla geni jämt? Axel Palm. Så då tänkte jag att jag gör det, ja! Fan! Ja! Idag är det fredag och idag är jag, ska jag åka till Uppsala. Yeah! För att jag skrev till Axel i måndags bara, du, jag fyller år och jag vill fira min födelsedag med dig. Så är det bara. Lev med det, okej? Okay? Och han bara, ja, men varför inte? Och sen så frågade jag först, sen så sa jag först såhär att först sa jag att jag skulle åka dit nästa helg istället. Men så, han var inte säker på att han hade tid då. Så då sa jag att ja, men då kommer jag nu i helgen istället då. Jag ska åka och hänga med honom igen. För att he is my best friend. And I wanna spend my time, my birthday time with my best friend. Så är det bara. Nu fyller inte jag år förrän på tisdag den 5 april. Men ja, men grejen att det är mitt i veckan och jag känner att ja, he is a busy man. Så att han har inte tid mitt i veckan. Tror jag. Jag vill ta upp typ en sak. För det första vill jag ta upp Lucky Doris, hennes jävla hår. What? Det är så coolt att hon har rakat av sig håret. Hon har fått så jävla mycket så här kommentarer och bara typ att hon är feministfitta liksom, extra sånt där typ. Man bara, men alltså det är hår. Hon har rakat av sig håret av den anledningen att hon bara inte ville ha kvar sitt hår. Alltså att hon typ var trött på det. Eller jag vet faktiskt helt ärligt så vet jag inte anledningen. Men hon bara, det var gött typ. Men så att folk liksom tror att det är av en speciell anledning. Alltså det är inte cut for Bieber. Alltså ta det jävligt lugnt nu. Man kan faktiskt klippa sig den anledningen. Eller göra någonting med håret med den anledningen. För att man vill det och inte för att man, för någon annans skull. Eller liknande. Det liksom, jag förstår inte. Det är, hon får så jävla mycket skit för det liksom. För att hon inte har hår kvar på huvudet. Och man bara, men alltså, va? Alla tjejer behöver inte ha långt hår. Även om jag föredrar det. Och jag skulle aldrig våga. Eftersom att jag är den typen som sätter till extra hår istället. Men that's just me. That's up to me. Och that's up to... Alltså, jag säger bara respekt till fucking Lucky Doris Louisa. Att hon rakar av sig håret. För det är så jävla coolt. Sen kan vi också snacka om... Frans. If I were Betty. Folk went typ ape fucking shit över den låten att den vann. Helt ärligt, jag tyckte låten var jättebra men jag trodde aldrig den skulle vinna. Men alltså, det gjorde den tydligen. Ja, men den är jävligt bra och så vidare. Men det är så här, folk bara, men det är plagiat. Det är en kopia på den här låten. Ursäkta mig, inte för att vara sån nu. Men det var inte en enda låt i Melodifestivalen som man inte har rört förut. Just saying. Kan vi även prata om det här med guldtuben igen? Alltså jag har liksom haft typ en vecka på mig nu. Ja. Har redan gått en vecka sen guldtuben var. Alltså oh my god. Vad fint tiden går fort. Kan vi bara snacka om guldtuben? Alltså jag har försökt att smälta. Det har varit så intensiva, roliga dagar. Och jag har verkligen gråtit i typ 2 dagar i rad nu för att jag bara, nej men alltså det här var liksom the time of my life. Det är liksom, kommer jag någonsin få uppleva det så här jävla roligt igen? Ska jag tillbaka till liksom Hammarö där jag mår som allra sämst? Det känns inte bra, alltså jag mår inte bra här. Men sen så handlar det ju inte, välmående handlar ju inte om vart man är. Utan man ska ju liksom, och mår man bra så spelar det ingen roll vart man är och sådär liksom. Men jag menar, jag tror att det kan påverka mig lite grann.
positivt om jag bor nära folk. Om jag bor nära folket där borta liksom. Så att alltså, bara närmare allting. Så att jag verkligen kan vara youtuber och verkligen go all in på det så att säga. Nu ska inte vara deep talk här, alltså kom igen. Bertie. Det är ingen som fattar det där, det är bara roligt för mig att tro, va? Det där med Bertie. Alltså att vi säger så här, men Bertie. Alltså grejen med det var att jag var inne på Ferriscope. Ja. Va? Periscope, jo, det lät typ som en livesändning för porrartister. Varför tyckte jag att det lät som det för? Periscope. Jag vet inte hur Furryscope, vad säger furry? Och furry tänker jag direkt är så här. Ni vet precis vad jag menar med furry, ja. Eller gör ni? Eller så är ni 12 och bara, nej, jag vet inte vad du menar, snälla förklara! Med furry menar jag alltså väldigt hårig, okej? Okay? Ja, varsågod. Jag var inne på Periscope och så var Tova alltså på natten och så var jag typ så här hög på koffein och alkohol. Och så bara var Tova där och kommenterade och så skulle hon skriva, jag tittade på Bert idag. Men så skrev hon, jag kollade på Bertie. Eller typ, de sa så i Bertie. Och hon råkade skriva med ett i precis innan hon skulle skicka och då skrattade vi. Nå så inåt helvete åt det där. Så att det har liksom blivit en grej att vi typ kallar varandra för Bertie. Det är väl nog för det mesta hon som kallar mig för Bertie. Men det är liksom en rolig grej i alla fall, Bertie. Hela, alltså alla dagarna under guldtuben har vi verkligen såhär bara, men Bertie, är det verkligen du Bertie? Åh, det har varit non-stop Bertie helt enkelt, så jävla dumt. Ja, hur som helst. Vi kör en dagens fråga. Och en fråga är, vad heter du på Snapchat? Och grejen är att ni bara, men vi vet redan vad du heter här. Men grejen är att jag fattar inte hur så många av er kan ha missat vad jag heter på Snapchat med tanke på att i varje video så kommer den här upp. Eller så är den där, den är, jag vet inte, men någonstans här. Vaffa, jag tror det är där den är. Skitsamma! Den kommer upp där och det står liksom vad jag heter på mina sociala medier. Och även det att jag gör Snapchat-videos på kanalen. Och även där skriver vad jag heter. Så liksom, hur kan jag, alltså, är det så här? Är det så att jag har liksom många följare på Instagram men inte på YouTube? För att har ni sett mig på YouTube så kan ni inte ha missat vad jag heter på Snapchat. Alltså kom igen, let's be real. Oh shit! Jag måste på toa. So bad. Be right back. I'm back. I'm back. I'm back, Bertie! Okay, ladies, now let's get information. I say. Okay, ladies, now let's get information. Slay, trick, or you get eliminated. Beyoncé kommer inte släppa sina nya låtar på Spotify. I'm so heartbroken, I don't know what to do. När jag är i Uppsala så kommer inte jag vlogga någonting, utan jag kommer att vara aktiv på Snapchat. Men däremot så kommer vi förmodligen spela in en collab så att det kommer upp videos med mig och Pingvinos. Men inte en vlogg helt enkelt. Så nu vet ni. It was nice knowing you, okay? Vi ses snart igen, eller vad säger ni? Glöm inte att följa mig på mina sociala medier, ni vet, you know what it is. Snapchat, Instagram, Periscope, you name it. Love you, okay, nu kör vi hejdå-sången då. Hejdå, vi ses. Ja, jag får godnatt!